Ja, och här vid podiet så står ju inte bara jag och Tarek här nu, utan vi är fler. Jonas Dahlbom. Ja. Ja, infinner mig på plats. Absolut. Mm. Marcus Odjelay, ja. Säger jag, ja. Rätt? Ja, absolut. Man får tänka Odjeladilidio och så har man det nästan. Alltså, det är fantastiskt att du tänker så. Nej. Nej, men så man får. Jag trodde jag var ensam om att tänka så. Vad konstigt. Ja, det tänkte jag så. Skönt. Och ni ska ju sitta med, ni ska ju smaka allting givetvis och så. Du har varit med och tävlat själv, Jonas. Ja, det har jag. 1996. Det var ju alldeles var sedan. Länge sedan då, ja. i startgroparna. För tävlingen. Ja, den nej. Hade vi hållit på 10 år någonting då. Så. Hur gick det för dig då? Ja, det, jo, jag vann. Du vann? 96, ja. Det borde jag veta. Ja, men jag kanske visste det, så vill jag ändå låta dig säga det. Ja, men jag blev årets kock 1996, bara så ni vet. Grattis! Vad vann du med då? Då var det en råvarukorg med kyckling faktiskt. Nej, det var det inte alls. Det var en given råvara som var kyckling. Och sen så var det en råvarukorg med havskräfte, pilgrimsmussla, pepparrot, tomat, äpple och något sådär. Konstigt var det. Tomat, det, äpple, konstigt. Ja, det är tillsammans konstigt. Kanske. Ja, det är konstigt. Och havskräfte. Vad gjorde du då? Du måste... Ja, det kommer jag knappt ihåg. Det var jättelänge sedan. Det blev gott antar jag. Ja, det var någon liten skaljussallad i alla fall. Ja, det duger. Du det vann var bara i alla fall. En liten skaljussallad. Lite sådär. Man behöver inte kunna det där sen när man har vunnit. Det är bara... Ja, då springer man bara runt och så här, lägger man undan. Jag såg ju du var uppe sent igår. Nej, det var inte så farligt. Nej. Alltså, du är ju vuxen, du får vara uppe hur länge ja, du vill. Ja, tack. Behöver du inte gå upp så tidigt och hålla på som de här. Nej, det har jag gjort. Ja, men ja, vi ska låta din kompis prata också, inte bara det hela tiden. Du är ju känd också från TV. Det har man sett mycket på TV och blir lite rädd för det. Är du rädd för mig? Nej, inte nu. Nej. Inte nu när jag har liksom närmat mig det lite och märker att du är snäll. Men man blir lite rädd när man kollar på det i TV. Jag tror att du liksom ska börja bedöma en och säga så. Nej, det här var inte bra och sånt. Det så gör jag inte. Du har ju inga problem att berätta när någonting inte är riktigt. Nej, men jag tycker det är viktigt att man är rak och ärlig och säger det man tycker. Absolut. I alla lägen? Nej, kanske inte i alla lägen, men ja, i det sammanhanget i alla fall. Mm. Nu är det lite annorlunda idag, nu är det lite mer blodigt allvar den här gången. Ja, det får man verkligen säga. Det är ju, det här är ju en otroligt spännande dag såklart för oss som dels har tävlat och vunnit själva, men för alla i våran bransch såklart. Det är ju en superhäftig dag och de som står i köken är ju otroligt väl förberedda, duktiga, så att det ska bli väldigt kul att smaka maten och framförallt får man gå in i det seriöst och verkligen göra en rättvis bedömning. De möter ju också en ganska tuff jury. Vi som har träffat jurymedlemmarna som sitter där bak, vi vet ju att också det är ju toppnamnen i Sverige och vi har även toppnamn som kommer från Danmark hit här. Människor med 3 stjärnor i Gidden. Så att det är ingen enkelt litet nålsöga man ska passera här för att kunna ta hem den här segern. Nej, det krävs nog en hel del faktiskt. Mm. Vad tycker ni själva om valet av att ha vegetariskt som en av utmaningarna? Nej, men det är ju, vi tycker det såklart är bra eftersom det är jag och Jonas som sitter med i den gruppen som bestämmer vilka råvaror de ska tävla med och vilka tävlingsuppgifter. Och det kändes väldigt naturligt att välja att en tävlingsuppgift är grönsaksbaserad. Det är fler och fler... Ja, men grönsaker är väldigt gott. Och det går att göra väldigt mycket olika saker med det. Så vi såg det som ett utmärkt tillfälle att verkligen lyfta in det liksom i branschens finrum. Och låta dem få den utmaningen. Ni började ju redan lite grann förra året. Då skulle ju halva tallriken, åtminstone på huvudrätten, vara grönsaksbaserad, eller hur? Jo, men människor äter så mer och mer grönsaker. Man ser många restauranger är ju väldigt medvetna och tänker mer på balansen och servera mer grönsaker. Mm. Så, ja. Men hur kommer det sig att de ska göra liksom så många? Det är ändå 5 stycken, varav 2 ska vara. Nej, men vi vill ju samtidigt också dels sätta lite press på finalisterna såklart och ge dem en tuff utmaning. Men samtidigt så tror ju vi också att det kan underlätta att man verkligen får 5 olika smårätter att uttrycka sin mat på och göra väldigt olika. Självklart så ska de väl någonstans balansera tillsammans eller de har ju själva väldigt tänkt igenom vilken ordning juryn ska äta det här. Så att vi anser att vi har gett dem väldigt bra förutsättningar för att kunna presentera en vegetarisk
tävlingsuppgift. Ja, man kan ju lite se det som en chans också att visa upp flera olika. Och sen har vi ju fasan också. Precis. Ny råvara för ja, det var ju lite så vi tänkte. Den har aldrig varit med innan och sen så skulle tävlingen vara i Skåne och vi letade lokala produkter och fick då kontakt med Andreas på Friskens Vilt och då hade han, det var vildand och fasan, men han tyckte att just nu är fasanen som bäst och då, det var därför valde vi den helt enkelt. Så det... När vi har talat med några av de här så har ju flera sagt att de aldrig har lagat fasan tidigare, att det här är första gången man kommer i kontakt med den. Ja. Vi ser ju nästan aldrig fasan på krogar heller. Varför är det så? Ja, det vet jag faktiskt inte. Senast jag själv jobbade med fasan, det var på restaurang Johanna i Göteborg innan jag vann årets kock. Så det var ju slutet av 80-talet där någonstans. Mm. Jag vet faktiskt inte, men förhoppningsvis så kommer vi få se det mer på restaurangen framöver. Vad tycker ni om fasan? Jag tycker det är gott. Det är en svår råvara. Det blir väldigt lätt torrt. Man får hantera den varsamt. Någon av kockarna här har tillsatt lard och så. Ja, exakt. Lite extra fett. Men man får liksom blanda hur man vill. Absolut. Den uppgiften är ju fasan som huvudråvara. Sen får de göra precis vad de vill med den och vilka tillbehör de vill också. Mm. Vad tror du att de största utmaningarna kommer nu bli för alla dessa tävlande? Ja, men det är klart att det är... Den stora utmaningen är ju såklart logistik, att få ut maten i tid, att den är så varm som möjligt, men att få den här slutfinishen. Av egen erfarenhet så är det ju ofta så att det är ju kanske inte den bästa upplagning man gör på finaldagen, men det gäller ju att vara så väl förberedd så att man gör en riktigt, riktigt bra upplagning. För de har förberett sig och tränat väldigt hårt och väldigt länge, så det gäller ju liksom att sätta det där och det är otroligt svårt. När det är skarpt läge och verkligen det är nu det gäller. Mm. Så jag tror att det... Och sen såklart, nu har de ju... Har de ganska mycket mat som ska produceras. Det är tufft för dem, men de kommer lösa det jättebra. Och begränsat med tiden. Första tiden tar ju slut om 1 timme och 17 minuter drygt. Fram till Jesper som har 2 timmar och 2,5 timmar drygt på sig också. Det ska bli spännande att se resultaten här. Oerhört spännande. Ni låter väldigt ödmjuka. Det är fint när man liksom befinner sig bland kockar att alla är så snälla mot varandra för att alla vet hur jobbigt det är. Men när man ser på tv kan man ibland tänka liksom så här, kniven mot strypen och alla de här liksom bilderna av kockar som går runt och liksom stryper varandra i köken och drar i målet. Vi är ju framför... Jag tror att... Jonas skrattar alla, lite grann. Ja, så, nej, men det, ja, du skulle komma ja, till Jonas kan vara lite småtaskig där bakom. Nej, men vi är alla väldigt ödmjuka inför det här. Dels har vi ju stått här själva och sen också som man var... Alla som sitter i juryn är ju otroligt hedrade för att sitta med i juryn och sen också ödmjuka inför att bedöma maten som de verkligen har slitit med väldigt, väldigt länge. Och då måste man göra det på ett respektfullt sätt och ge dem liksom... När vann du? 2004. Tänkte att du skulle få säga det också. Va? Ja. Också vunnit 2004. Ja. Tusen tack för att ni ville snacka med oss. Tack så hemskt mycket.